Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt Studio AIK som sänder här inför det sista derbyt någonsin på Råsunda som kommer att spelas på söndag mellan AIK och Djurgården. Vi har med oss en gäst idag, vi skulle haft två men vi fick ett sent återbud. Vi säger hjärtligt välkommen Henok Goitom. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Tack. Ditt första Studio AIK här på riktigt, du blev ju lite kort intervjuad förut när du hade kommit precis. Hur är känslan spontant här snabbt efter Torslanda cupmatchen? Menar du mig personligen eller med laget? Laget, matchen, dig? Laget, det är skönt att ha en seger även fast det är svenska cupen och du möter ett division 2 lag, så är alltid skönt med seger och det är alltid skönt att gå in med mot Djurgården med en seger i bagaget. Hur lätt är det att hålla fokus ordentligt på en match mot ett division 2-lag som man känner till när man har då Europamatcher och Djurgården att möta? Alltså, för mig personligen så är det inga problem i och med att jag har varit med om matcher där man inte haft fokus och då har man liksom förlorat mot sämre motstånd och det är något som kommer med åldern och erfarenhet. Vi vet att även liksom vi kan bara gå och liksom spola bandet tillbaks bara några veckor och se hur CSKA Moskva mötte oss. Och de tänkte väl att samma sak som att de mötte något gäng som inte har något med Europa att göra. Och ändå så vinner vi. Så att det kunde hända också mot Torslanda. Och därför visste vi att det är väldigt viktigt att ha 100% koncentration för att gå vidare. Ska säga det också att nu skulle jag egentligen ställa en fråga till Robert Oman Persson skulle ha suttit här bredvid oss. Men han hade dessvärre fått punktering och lämnat ett sent återbud. Men vi gör vårt bästa utav det här. Vad säger du om det, Henok? Att du blir övergiven här och blir ensam i studion? Nej, ingen fara. Jag har gått solo utomlands själv så det är inga problem att vara här ensam också. Du fick ett inhopp också, eller du spelade, var det 20-25 minuter? Ja, precis. Hur kändes det då? Hur är matchformen? Det känns bra. Konditionen känns mycket bättre om man jämför mot Helsingborg. Så att, det är perfekt. Jag var lite överraskad att det skulle gå så fort i och med att jag skulle egentligen komma tillbaka i oktober. Men så står vi här liksom mitten av september och är aktuell för truppen mot Djurgården. Hur blir det nu framåt nu när vi har, du är ny, Bangura är nygammal och sen så Kari också har varit i Degerfors och kommit tillbaka och gjort det bra. Det är tre nya forwards här som ska slåss om platserna. Och Lundberg avgjorde igår till exempel. Så precis, att det är bra också för truppen att ha fyra anfallare som konkurrerar med varandra. För att det gör ju att det kommer finnas alltid matcher där vissa spelare inte kommer till sin fulla nivå. Och då har vi alltid folk på bänken som kan kanske fylla ut den sista biten. Så det är bra och det är även också det höjer träningstempot. Så att det är bra för allihopa. Hur känns det på träning då? Så har du kommit in i gruppen och laget, taktiken? Ja, alltså redan efter första dagen så var det inga problem. Man kände sig hemma. Liksom man var alltid sist ut och liksom det kändes som att man var hemma hela tiden. Så att det har varit några problem. Även liksom när det gäller taktik och så vidare. Det har inte varit något problem alls. Så självklart så tar det alltid tid att veta hur spelare spelar, hur de vill ha bollen och så vidare. Men det ska inte vara något problem. Du har ju snackat om dig väldigt, väldigt länge och intensifierades ju här under våren då att Henok skulle komma tillbaka till AIK. Hur har mottagandet varit nu från fans och så vidare när du äntligen är på plats? Det har bara varit positivt. Och jag menar, det var jag som ringde upp AIK och sa till dem att okay, men nu är det klart, nu ska jag hem. Och sen så, som jag sa tidigare, fan gick ju hur lätt som helst. Och från fans har det bara varit positivt. Och sen så sen får vi inte glömma att man måste prestera också. Så det är därför jag är här. Så det inte blir bara att man kommer hem och sen är allting klart. Så att det är på den gröna mattan som allting avgörs. Och du har ju kommit till AIK nu i en helt perfekt tid egentligen. Allting händer. Vi har sista året på Råsunda. Vi har en ny arena nästa år. AIK är med i guldstriden i Allsvenskan. Och icke att förglömma så ska vi ut i Europa igen efter vad en enig presskår nästan kallar den största bragden i svensk klubblagshistoria med reservation då för när Helsingborg slog ut Inter för 10 år sedan. Det var ju Champions League då, smäller kanske snäppet högre, men ärligt talat igen, och hade du trott verkligen när ni ligger under med 1-0 att laget åker till Moskva att ni faktiskt kan vända? Alltså, jag har ju varit med om fotbollsmatcher där det liksom varit helt omöjligt och sen så har man ändå vänt. Men vi visste också att 1-0, vi förlorade 1-0 hemma. Och visst att där borta så kommer det otroligt svårt. Men du vet, det räcker egentligen med 1-0 och sen förlängning och sen straffar så kan det vad som helst hända. Nu hade vi ju tur att vi fick 2-0 i sista minuten. För att hade det varit förlängning så hade det varit otroligt jobbigt, tror jag. Var du med laget i Moskva? Du var inte. Nej, jag var hemma, kollade på matchen via
via internet eftersom inte TV-kanalen här i Sverige ville visa matchen. Och det sån här matcher, det är mycket skönare att spela dem än att vara på soffan och titta på matchen själv. För att det känns som det blir så här hjärtinfarkt för varje minut. Ja. För Moskva kom ju liksom som... De kom ju varje minut liksom. Det var ju antingen hörna, ja, eller så var det ribba och stolpe, eller Torina räddade, eller så var det någon från våra backlinjer som räddade på mållinjen. Och sådana matcher är alltid skönare att spela än att sitta och titta på från soffan. Ska jag säga det själv, att så missade jag faktiskt matchen. Hade ju bett mig till talen och skulle kolla på Inter, och precis när jag på väg in på Mätsan så ringer Lukas Arndt och vrålar och gör att vi är vidare, 2-0 till AIK. Det var nästan så att jag inte trodde att det var sant, men det måste ju varit en enorm känsla för att sitta där hemma och se grabbarna klara och veta att du kommer få med om det här Europa-äventyret. Ja, alltså det är skönt att mina grabbar, inte de i laget utan mina liksom närmaste kompisar, inte lägger upp YouTube-klipp på när vi vann mot Moskva, för att då skulle du liksom höra ett och annat vad jag sa på soffan efter att vi hade vunnit. Men jag blev otroligt glad för mig, för laget, för fansens skull, för allihopa. UEFA, det är någonting som är väldigt stort, och du får möta riktigt bra motstånd också. Och i det här fallet får vi möta Napoli första matchen. Det är inte någonting man får göra varje dag. Ja, det är Napoli, det är PSV Eindhoven och så är det Dnipro som vi kanske inte känner till så här, gemene man här hemma i Sverige. Vad tycker du om gruppen spontant? Rent både sportsligt, er möjlighet, och sen också de här publikmatcherna som vi får här på Rosendal. Så om man tittar på AIKs förening, så är det ju bra matcher när det gäller publiksiffran och intäkter och så vidare. Sen så det spelar ingen roll egentligen vilken grupp du hamnar i Europa League. Du kommer alltid få möta bra motstånd, och sen så vi spelar ju, dör ju för att spela såna här matcher. Och jag är som spelare, jag tycker inte att ingenting är omöjligt i fotbollens värld. Så att när vi går ner där mot Napoli så ska man inte tänka att vi har förlorat matchen. Utan vi måste ändå spela matchen, så varför inte tro på vinst? Vi ska gå in här med ett litet inslag. Vi har fått många frågor gällande AIKs deltagande i Europa League. Och vi har därför gjort en intervju med vår AIK fotbolls vd Thomas Itzelius, som kommer svara då på lite frågor om biljettinformation och matcher och annat. Thomas Etzelius, vd för AIK fotboll. Många supportrar nu till AIK undrar såklart vad som händer med framförallt biljetter nu när AIK är i Europa League. Och priserna är satta. Motivera varför det kostar som det gör, framförallt mot Napoli och PSV Eindhoven. Precis. Just det. När vi nu fick de här tre lagen, Dnipro, PSV och Napoli, så kände vi ju ganska snabbt att Napoli-matchen då, som är den sista hemmamatchen vi har den 22 november, det är en väldigt attraktiv match. Nu blir ju den också sista matchen på Råsunda. Blir ju väldigt attraktiv. Den matchen mot Napoli tillsammans med PSV, som ändå är det högst rankade laget, jag tror vi rankade nummer 25 i Europa, känner vi att det är högkvalitativt motstånd som folk känner till här. Gör att vi har satt derbypriser på de två singelmatcherna. Dnipro, som är ett lag som inte många här känner till, har vi nu satt allsvenska priser på. Nu är det så att vi säljer ett paket som gör att man nästan kan få den här Dnipro-matchen på köpet. Så det är så vi har resonerat helt enkelt. Och vi tror att det här ska vara attraktivt för många. Hur resonerar man som vd då? Tjäna pengar kontra mot att fylla Råsunda? Man tänker både och. Jag tror att det kommer bli mycket publik på framförallt PSV och Napoli. Nu beror det lite på också hur vi ligger till då i den här gruppen. Men jag tycker att priserna är ändå attraktiva. Det här är bra motstånd, så att jag vill ha både och. Någonting annat som har kommit upp på tapeten är ju TV-rättigheterna, där alltså TV4-gruppen sänder AIKs Europa League-matcher. Får AIK några pengar för detta? Nej, inte TV-rättigheterna. Det är just det som UEFA tar hand om. Och det är de pengarna som vi får då för att komma in i det här gruppspelet. Så att inga TV-rättighetspengar, men i gengäld då UEFA-pengar. Kompenseras det på något sätt av det eventuella publikbortfallet för att allting sänds på TV? Det kan man ju göra i och med att vi får de här TV-pengarna, så blir ju det kompensationen. Och det är ju, vi får ju en bra peng för att komma in i det här gruppspelet. Det kommer du säkert att fråga om, så det kan jag nämna på en gång. Det är då i svenska kronor 11 miljoner kronor för att bara att vara med i gruppspelet. Och sen får man lite pengar för att om man vinner matcherna eller spelar oavgjort, och ingenting om man förlorar. Så är det. Och med publikintäkterna så kan det väl lätt bli det dubbla då, om man också passar på, som du var inne på, att ta några poäng också. Så skulle man kunna resonera, ja.
Till sist då, Thomas. Årskortspriser 2013 på Friends Arena vet jag också är en väldigt stor fråga för många supportrar. När kommer besked? Mm. Jag har ju gått ut tidigare och sagt att 1 oktober ska vi släppa dem, och det är fortfarande vår ambition. Nu kan det bli att det glider några dagar in i oktober, för att vara ärlig här. Men vi har satt priserna, men det ska, vad heter det, det ska fixas till, bearbetas och allting och sånt där. Så att jag är väldigt nöjd med hur vi har satt priserna, och jag tror att många kommer hitta till den nya arenan i och med de priserna också. Ja, då ska vi byta fokus här och prata lite om matchen som stundar. Det är alltså derby på Råsunda, det är det absolut sista, och bra bit över 30 000 sålda redan. Det kommer bli ett fullsatt Råsunda, och Henok Goitom, du gör ditt första derby mot Djurgården. Hur är din känsla inför det här? Alltså vissa säger liksom att när jag säger dem att det här är liksom en av de största matcherna man får vara med om. Då är det många som säger, men utomlands då? Och det där jag har varit, då har inte varit någon, då har inte funnits den passionen när det gäller läktarduellen. Och det är det som kommer finnas nu mot Djurgården, där det är fullsatt, familjen är där, vänner är där, media tittar på dig, och sen så och få spela mot Djurgården med AIK, det finns inget bättre. Du har spelat på både Camp Nou och Bernabeu. Mm. Men det är kanske inte samma grej då när man kommer som ett lite mindre lag som ni har gjort. Alltså, skillnaden blir att visst, du får möta en av de bästa spelarna i världen. Men rent liksom atmosfär så tar ju det här vilket... Alltså det här tar ju priset. Det är så mycket som händer under veckan. Det är rivaliteten, och du vet också att det kommer finnas en duell på läktaren också mellan AIK och Djurgården. Det är en inramning som kom inte i närheten av i Spanien. Rent sportsligt då, så har Djurgården en väldigt lång svit utan förlust, och de har påpekat att AIK inte har vunnit på derby på över 1000 dagar. Hur mycket spelar ett sånt roll? Spelar det någon roll överhuvudtaget när domaren blåser? Absolut inte. Jag menar, statistik är till för att brytas. Och om man skulle gå efter statistik så skulle till exempel vi aldrig vinna över CSKA Moskva. Så att för mig så på söndag så börjar allting från noll, och sen så får Djurgården inkassera sin första förlust på länge. Ja, faktiskt är det så att för varje match som Djurgården spelar så kommer de ju närmare sin nästa förlust, och det känns som att det är ett bra läge för AIK att klämma dit dem. Du har ju inte mött Djurgården än, och vi spelade ju 1-1 mot dem i våras. Såg du matchen? Ja, det såg jag. Vad tycker du har hänt då med både AIK och kanske med Djurgården, om du har några korta reflektioner på vad du tror för matchbild och så vidare? Alltså, jag har ju bara tittat på AIK-matcher. Jag har inte tittat på någon annan allsvensk match. Av den enkla anledningen att det inte intresserar mig, för att det är ju AIK bara som jag tittar på. Men som sagt, AIK går ju från klarhet till klarhet när det gäller försvarsspel, och det har ju sett. Bara att vinna över CSKA Moskva borta, hålla nollan där borta. Och det är liksom det, även också styrkan att komma tillbaks från Helsingborg-matchen. Jag menar, matchbilden kanske såg ut som att de skulle leda med 0-3 i halvtid, men ändå så står vi där som segrare, och det är ett tecken på styrka också. Så att det är den här vinnarmentaliteten som finns i AIK, och även fotbollsfilosofin, det här försvarsspelet som alltid är så starkt. Så att för varje liksom, från att första matchen tills nu, så har det alltid bara gått uppåt. Har ni pratat om Djurgården? Har ni haft en genomgång av matchen ännu? Inte än. Vi får det imorgon, tror jag det är, dagen innan match. Och då kommer vi gå igenom liksom, styrkor och svagheter. Vi har träffat Djurgårdens webb-tv-ansvarige Wille Bäckström, som säger så här inför derbyt mot AIK. Ja, Wille Bäckström, på plats på Fineland får vi ändå säga. Ja, det är, tyvärr så tränade jag AIK ute på Råsunda. Jag hoppas att det på söndag att man bara skulle komma hit en gång till, men nu fick det bli två. Vi är här och intervjuar lite AIK-spelare inför derbyt, för det känns som att det är hett nu. Jag misstänker att du har betonat vissa frågor till de AIK-spelarna du har intervjuat. Har du någonting med över 1000 dagar att göra kanske? Nej, vi har faktiskt inte nämnt 1000 dagar i någon av frågorna. Däremot har vi nämnt att det är oerhört länge sedan AIK vann. Hur viktigt är det att vara bäst i stan över en säsong, eller att vara bäst i stan sett bara till ett par enskilda matcher? Ska vi trigga igång det här Solna-snacket nu? Eller? Nej, men det är jätteviktigt.
man tycker att det viktigaste är vad man själv har vunnit. Så att det, kan man inte rädda komma först i tabellen, så är det viktigast att vinna de enstaka matcherna. Men helst vill man ju komma först i tabellen och vara derbykung. Berätta lite då om Djurgården. Det var ett tag som de förlorade överlag här i Allsvenskan. Vad har blivit bättre? Jag tror att det mesta har blivit bättre, och det var ju lite svajigt spel i våras, även om man inte förlorade på lång tid. Man kryssade sig genom massa matcher, men nu sen sommaruppehållet så har det faktiskt sett riktigt bra ut spelmässigt. Jag tror att Djurgården är vassa nu, precis som AIK. Vad borde AIK se upp med Djurgården och vice versa? Om vi börjar med vad AIK ska se upp med Djurgården. Jag tror att AIK ska se upp med att Djurgården är skickliga på omställning, att det går snabbt när Djurgården ställer om. Och det har, de matcherna jag har sett med AIK, så är inte det någonting som riktigt passar AIK när det går snabbt. Det såg man mot Helsingborg. Jag tror att Djurgården är väl lite likt Helsingborg i det avseendet, så att det går fort när man anfaller. Och det tror jag att AIK får lite problem med. Och ditt lag, vad ska de se upp med inför söndag, tycker du? Det är nog ganska mycket, men AIK är ganska svårbedömda för oss som är utomstående. För det har ändå kommit, Bangura har kommit, Majstorovic lär väl spela i derbyt. Det spelar man inte har sett på länge, och samma sak med Goitom. Det är inte så många som har järnkoll på dem, så jag tycker att det är svårt att säga liksom exakt hur AIK kommer att lira. Men försvaret är AIK alltid bra på, så det är svårt att ta sig igenom. Pågår en annan kamp också såklart på läktarna, norra mot södra. Hur tycker du den här matchen rent överlag står sig om vi jämför med övriga europeiska toppmatcher? Ja, jag tycker att det här är den största matchen i Europa. För att jag är bara i liksom Djurgården, jag skiter i engelska ligan och såna här grejer. Så att jag tycker att det här är hur stort som helst. Så att för mig är det här ett Stockholmsderby jättestort. Så det kommer bli en makalös inramning på söndag. Till sist då, Ville, innan du ska få tippa såklart. Hur mycket skulle det svida, respektive hur skönt hade det varit med en triumf för ditt lag? Ja, torskar vi så svider det enormt mycket, för jag brukar sticka ut hakan. Jag får en och annan gliring, men det är på något sätt, det får man ta om man sticker ut och väljer att ha den profilen som jag har. Så att det är klart att då blir det jättetungt att torska, och sen ännu roligare att träffa dig i 08 fotboll nästa vecka när vi har vunnit. Ska bli skitkul. Det är då jag bojkottar. Ett tips då, Ville? 3-2 till Djurgården. Jag tror att det blir målrikt för första gången på länge i derbyn. Då tackar vi för det, Ville. Nu får jag be dig att gå härifrån. Tack. Du har ju följt AIK som supporter länge också. Och, hur känns det nu liksom att få gå från det steget till att följa AIK i sådana här matcher till att faktiskt spela den? Och det är ju många av fansen som säger att det här är faktiskt den absolut jobbigaste matchen på hela året. Ja, alltså det är skillnaden, är ju att förut har du varit utanför och jag har alltid haft lite riktigt krångel med internet och betala kanalen för att se matchen och så vidare. Och nu känns det som att du är inne i kärnan. Nu kan du påverka med ditt eget spel. Så det är det som blir den största skillnaden. Och sen så även att gå in i en match där du vet att det finns så mycket passion i det. Nästan så att man blir liksom övertänd och kanske tappar fokus någonstans. Okej, men var smart i det här läget. Och liksom, så att man inte tänder till för mycket. Det är så matchen kommer att se ut. I alla fall första 20-25 minuterna. Det är väldigt intensivt, det är nästan så att folk kommer kanske dra på sig gula kort här och där bara för att det är så mycket passion, så mycket känslor inblandat. Så att, men det är sådana matcher man vill spela. Det är sånt som jag också har saknat lite i min fotbollsvärld nere i Spanien. Hur gör du när du är inne i en sån situation och känner att det gäller att tänka smartare? Vad ska man göra och prioritera jämfört med en vanlig match kanske? Så jag tror att man ska använda känslor till att bli taggad inför match. Men samtidigt måste du kunna kontrollera dina känslor för att inte vara dum i vissa situationer. Så det är en hård, fin linje och du måste bara kunna balansera rätt. Vi har också träffat våran egen Viktor Lundberg samt Djurgårdens nyförvärv Erton Feysulahu som har följande att säga inför matchen. Viktor är på plats på Fiendeland och det var ju ett tag sedan AIK besegrade Djurgården, tyvärr över 1000 dagar. Ser du någon anledning eller förklaring till det? Nej, jag vet inte riktigt. Det är väl tillfälligheter och som jag har sagt förut så är ju sådana här matcher det helt annorlunda mot andra matcher. Så att det ska bli roligt att möta Djurgården nu. Är det så som du är inne på att tidigare historik och tidigare derbymatcher är helt nollställda? Ja, alltså självklart så betyder det väl någonting, men inte speciellt mycket tror jag. Inte alls. Mer att man går in och satsar på den matchen som kommer. Djurgården är ju obesegrade nu under en längre tid i Allsvenskan. Vad tycker du är deras starka sida?
Jag har inte sett dem så mycket faktiskt. Jag har inte sett dem i match nästan. Och så har de fått in lite ny förvärv nu också. Så att, ja, vi får väl ta oss ur om dem imorgon och så får vi se vad som händer där. Mycket matcher nu för AIK. Pallar ni med allt matchande? Ja, det är det här, man, det är det här som är roligt. Rulla på så mycket matcher som möjligt. Och, ja, det är det här man ser fram emot när man springer på försäsongen. Och, så att, ja, det ska bli kul. Du har ju fått konkurrens nu också av Mohamed Bangoura och Henok Goitom. Finns det någon annan position än anfallare du kan tänka dig att konkurrera på? Nej, det är den positionen som jag har och det jag spelar hela säsongen. Och jag tycker att jag gjorde jäkligt bra ifrån mig i år. En av mina bästa säsonger. Så att, jag är stark och jag är positiv till de sista matcherna nu i både Allsvenskan och Europa League. Så att, jag tror på mig själv och jag vet vad jag kan. Så att, ja, det bara visa för mig och sen så hoppas jag att Alm tar ut mig. Till sist då, Viktor, du är ju en riktig AIK-grabb. Du har ju följt med sedan du var 5 år i praktiken inom AIKs led. Känner du samma nervositet och oro inför ett derby som till exempel Klacken på Norra Stå gör? Det gör jag säkert, det gör jag säkert. Jag vill väl alltid slå Djurgården och så är det, så att, det gör jag nog. Får vi tips då? Tips, vi vinner med 2-0. Ja, Erton, redo för ditt första Stockholms derby på söndag. Har du följt det här derbyt någonting sedan tidigare eller? Ja, jag såg den senaste på tv, matchen som slutade 1-1. Och den såg det så bra ut. Kanske inte lika bra inramning som det blir på söndag, men den såg ändå stabil ut. Berätta nu för alla AIK-supportrar varför du valde att spela i Djurgården. Nej, men det var ett intresse från Djurgården som lockade mig, själva upplägget de la upp. Hade möjlighet att dra utomlands och så vidare, men jag ville stanna ett tag till i Sverige och då tyckte jag att eftersom Djurgården också visar så starkt intresse så det passade mig bäst. Men ambitionen är alltså att gå vidare sen utomlands? Ja, självklart. Jag har varit utomlands innan och vill spela utomlands igen i framtiden, men jag vill ta ett steg i taget och det här steget känns bra. För oss då som inte är insatta i Djurgården så får vi intrycket av att du har blivit något av en frälsare offensivt för DIF. Är det någonting du själv känner av eller? Nej, alltså ja, nu har det blivit så. Jag har ju 3 matcher själv. Så det har blivit en sån grej, men jag försöker bara göra mitt bästa på plan och prestera det jag kan. Och sen om det blir så varje match, det är självklart, det hoppas man på. Men ja. Vilka spelare i AIK eller vilka lagdelar tycker du att ni bör se upp med? Ja, de har ju, det är klart de har vassa anfallare nu. De har fått in både Bangoura och Henok Goitom som är riktigt bra. Borges har skött sig rätt stabilt. Ska man se upp med det så är det deras anfallsspel. Liksom. Det är inte så att backarna går upp och gör mål. Det sker väl någon gång sådär. Men de är ju bra liksom, överlag, stabila i alla positioner. Men det är vi med. Liksom. Det är just därför det kommer bli så pass bra tryck på söndag. Och att intresset har blivit så pass stort är för att bägge lagen är så pass bra form just nu. Bägge har vunnit massa matcher senaste tiden. Och just därför blir det ett bra slag på söndag. Sista då, Erton, vad tror du på för typ av matchbild och hur slutar matchen? Matchbilden kommer bli rätt så svängig, fram och tillbaka, högt tempo. Det kommer vara högt press, kommer smälla på extra. Jag tror det kommer vara jävligt underhållande match, både för publiken och folk som sitter hemma i soffan. Och speciellt för alla djurgårdare, för vi vinner med 2-0. Ja, Erton nämner ju dig i sin intervju här och det är många som har förväntningar på dig. Känner du av det nu inför matchen? Det är en stor match och du kommer kanske få starta. Hur aktuell känner du att du själv är? Nej, men som jag sa tidigare, konditionen känns på rätt håll och sen så får vi se antingen start eller på bänken. Det är upp till Alm. Men jag är förberedd för allting. Hur långt känner du till den absoluta ultimata toppformen eller matchformen kanske jag säger? Svårt att säga så här på rak arm. Jag menar, som jag sa tidigare, jag skulle vara tillbaka i oktober och sen såg vi här mitten av september och jag har gjort 2 inhopp. Så att beror mycket på hur musklerna svarar på träningen som vi kör och återhämtningen. Men om man ska chansa, liksom, kanske några veckor för att komma upp till 100% matchform. Finns det några lagkamrater som du har blivit extra imponerad av så här på träningar och de matcher som du har spelat hittills? Inte få utan allihopa. Vad jag blir imponerad av mest är att hur mycket alla vill träna på egen hand innan träningen och efter träningen och
hur alla tar hand om sig själva rent, alltså det är bara professionellt kan man säga. Det trodde jag inte för mycket att det skulle vara så, i och med att det finns en annan bild utomlands. Utomlands känns lite slappare, även fast det borde vara tvärtom. Men alltså, är det slappare utomlands? Ja, det är mer slappare. Vad det beror på, vet inte. Det kanske är för att jag hamnat i olika fel klubbar, jag vet inte. Men det är det jag blivit imponerad av, att folk är villiga att träna extra och vilja nå sin absoluta max. Konkurrensen är ju mördande på vissa lagdelar, kanske framförallt då, eller ja, överallt egentligen om vi säger. Vi har ju fått nu tillbaka de Majstorovic spelar, Milosevic kommer, Pertan gör en grym säsong. Och även då framåt med, som vi var inne på tidigare, tre framåt. Hur pass viktigt är det här nu då inför Europaspelet? För det är ju någonting som svenska lag inte är så vana vid kanske, att slåss på två fronter samtidigt. Jag tycker vi har en bra trupp, som du sa. Vi har fyra forwards, vi kanske spelar med två. Vi har fyra, jag tror det är fyra mittbackar, alla är hur grymma som helst. Och vi kommer ha tajt spelschema. Jag menar, vi kommer spela onsdag, söndag hela tiden fram till december. Och då behöver du, då räcker det inte kanske med 11 eller kanske 15 spelare, utan då måste du ha 22 spelare som alla liksom slåss för platserna. Och det, förr eller senare kommer du få chansen, i och med att ingen orkar egentligen spela onsdag, söndag hela tiden. Bara de riktigt grymma som har bra kondition kan göra det. Så kan det komma skador också. Så att det är väldigt bra att ha den truppen som vi har. Malmö var ju ett av de, tror jag var näst sämsta laget av alla i Europa League förra året. Vad tror du blir viktigt för att undvika att, så att säga, bara vara där ute? Nu gjorde vi en fantastisk match mot Moskva, men att faktiskt kunna prestera också och ta poäng. Jag tror att vi måste göra våran hemläxa. Vi möter tre lag som är i grund och botten bättre än oss. Och vi måste göra vår hemläxa i att vart är det vi kan såra dem. Och sen köra på det och tro på våran egen fotbollsfilosofi. Avslutningsvis här då, inför därmed mot Djurgården, vilka punkter tror du blir viktigast lagledesmässigt för att vi ska kunna gå vinnande i den här matchen? I en sån här match som är derby mot Djurgården, jag menar, det är mer än bara tre poäng. Guldstriden kan förändras efter matchen. Det är sista matchen på Råsunda när det gäller derby. Då vill jag avsluta själva boken, själva kapitlet med en seger. Och även fansen också. Vi vet ju att det är deras match också. Så att i sån här match, det finns inga lagdelar som är mer viktiga än andra. Utan där är det liksom från mållag till backarna, från backarna till mittfält till forwards. I sån här match måste alla elva jobba tillsammans i allt som har med fotboll att göra. Annars så går det inte. Stort tack för att du tog dig tid, Henok, och var med här i Studio AIK. Jag önskar såklart stort lycka till. Tack så mycket. Och innan vi avrundar så ska vi också påminna er om att följa oss på blackbeat.se och även Twitter då @aikblackbeat.se. Samt regelbundet vara inne då på aikfotboll.se för senaste biljettuppdatering och information och annat om Europa League. Och titta på Studio AIK och läsa artiklar och intervjuer. Och sen så går vi mot tre poäng i sista derbyt på Råsunda mot Djurgården. Tack ska ni ha.